Ingegerd Dackerud, du är ju den första kvinnan som blivit pastor i Svenska Missionsförbundet efter att ha gått utbildning och sen gått in i församlingstjänst. Och jag skulle vilja börja och fråga dig, hur var det när du installerades på din första pastorstjänst på Gotland? Kan du berätta lite om det? Ja, det var så att jag skulle vara välkomna, och så var det en distriktsrådsområde som skulle ta det här. Och vi hade gått ut väldigt lite med det egentligen. Men när vi kom till missionshuset i Martebo på Gotland, då så var det precis fullt med sådana kameramän och kamerakvinnor. Då hade de fått höra att den där kvinnliga pastorn skulle komma och jag skulle installeras då på söndag. Och jag var nästan så, jag visste ju inte vad jag skulle predika en gång. Men det var en väldigt festlig föreställning alltså. Och vår distriktsförstånd Alvars Barong, han var ju nästan gråtfärdig. För han hade ju inte alls förberett sig för något sånt. Så han fick lägga om hela sitt program. Det var alltså journalister från... Det var journalister från alla möjliga och omöjliga håll. Det fanns ju tre tidningar på Gotland. Och de tre tidningarna var ju där förstås. Och en av dem kom ju ut först. Så de var ju tvungna att vara väldigt på alerten då. Så de fick med sig alltihopa det här då. Och sen var det från Sverige som de sa på Gotland och fastlandet. Och det var ju bland annat Expressen. Och så var det Svenska Dagbladet bland alla. Så att det var en ganska stor sensation att det kom en kvinna dit som skulle bli församlingspastor. Hur skulle det gå? Och du predikade och det gick bra. Ja, jag har ju alltid varit väldigt förberedd. Så att det var jag den här gången också. Jag tänkte, nu får jag varva ner här. Så att jag förstår att de här behöver ju också höra någonting. Just det. Ja. Vi ska naturligtvis återvända till den där första pastortjänsten och hur det gick och så. Men om vi backar lite grann och börjar från början, om vi säger så. Du är född i Tjällmo i Östergötland, är det så? Ja. I ett lantbrukarhem? Ja. Ja. Men ni flyttade ganska snart. Jag var knappt 4 år. Ja. Och då flyttade ni till? Västervik. Ja. Just det. Sen köpte pappa en gård i Rimforsa. Åh ja, ja. När du var barn och ungdom, vad hade du för yrkesdrömmar då? Ja, jag hade ju fått för mig att jag skulle bli missionär. Jag hade ju en kallelse inom mig. Men jag skulle bli missionär och skulle jag gå i sjukhusutbildning. Och gick en sån här... De här kurserna man ska gå då på det, vet du. Och jag hade gått folkhögskola och kom ju in på den där utbildningen. Och då såg vår herre till att det var en man som dog mitt under den här samlingen. Där jag, som elev då, så fick man ju ta hand om alla som var där som skulle... antingen vila eller att jag hade besök. Och man fick vara där ensam. Mm. Och så var det en farbror på ett dubbelrum som var där för sitt hjärta. Och honom hade jag satt på hinken för han skulle få göra ifrån sig. Och sen ringde det så förskräckligt därifrån och sprang jag dit. Och hade han ramlat av och så låg han ju död där. Mm. Men jag hade ju trävlat med de här mjölksåarna hemma på gården. Jag tänkte, det är klart att jag klarar honom. Mm. Men det gjorde jag inte. Mm. Så jag knäckte min rygg. Så jag fick ligga i 3 veckor i en sån här gipsmagga. Mm. Och under den tiden, så pappa var ju väldigt observant på, för han kände ju, jag sa aldrig någonting om min kallelse och någonting. Han kände liksom att det var något i Sverige jag ville vara. Och mitt under det här så kom pappa in med tidningen. Han hette ju inte Sändaren då, han hette någonting annat tror jag. Svensk Veckotidning kanske? Ja, just det, Svensk Veckotidning. Mm. Och där står det, nu har Missionsförbundets styrelse beslutat att vi ska ta in kvinnliga pastorer. Mm.
och öppnade seminariet för det. Jaha, sa jag lite halvhögt. Var det så du tänkte, Gud? Så. Mm. Och där gick alla andra planer, och jag hade inte passat i sjuksköterska heller. Så då sökte jag. Mm. Och kom in ganska snabbt sen. För hade du blivit missionär, då hade det inte varit märkligt att du var kvinna. För nej. Många kvinnor hade vi som missionärer. Det var ju mest kvinnor egentligen. Ja, mest kvinnor till och med. Ja. Utan det märkliga och unika är att du blev pastor sen. Ja. Ja. Men Ingegärd, har du själv tvivlat på kvinnors rätt att bli pastorer? Nej. Alltså jag hade ju bett Gud om en ledning. Och det fanns ju ingen ledning då. För att det var ju missionär. Eller diakonissa. Eller diakon hette på det. Men det låg inte för mig riktigt. Så att vår Herre dröjde lite grann med min... Att jag skulle förstå det här med min kallelse. Mm. Till dess att missionsförbundet hade varit med på samma linje som jag. Mm. Ja. Så upplevde jag det. Mm. Och därför tvivlade jag aldrig. Nej, du tvivlar inte på din egna kallelse heller? Jag var så viss om att det var något som Gud ville ha mig till. Men jag kunde inte fatta vad det var. Och då trodde jag, missionär, ja det får man väl bli då. Sen har jag lite språksvårigheter om man säger så. Så att jag är inte någon sån här språkmänniska. Så det hade ju varit ett öde. Din familj, stöttade de dig hela vägen också i detta att du skulle bli pastor? De begrep inte det. Alltså, de var lika ovissa om det som jag. Ja. För det fanns ju ingen väg. Mm. Men pappa såg ju till att vi gick, både min bror och jag, vi gick evangelistkurser och sånt där. Mm. Men min bror, han var ju bonde i själen, om man säger så. Han har ju varit bonde hela tiden. Men jag ville ju liksom ha ett besked vad jag skulle bli riktigt ordentligt. Och det här som jag trodde jag skulle kunna bli, det var liksom, det var ändå inte det jag ville. Missionär var inte min, det var inte min dröm. Jag tänker sen när du då skulle söka in på missionsskolan, som det väl fortfarande heter. Ja. Då behövde du rekommendation ifrån din hemförsamling och din pastor och så. Fick du rekommendation eller fanns det tveksamhet hos dem på något sätt? Nej, det fanns inga. Jag bad om en rekommendation och så sa pastorn, ja, det är klart att jag skriver ut den, sån. Mm. Han bara funderade hur mycket jag hade tänkt på det. Men det var väl ett sätt för honom att komma undan. Men då sa jag, ja, jag vill ha en rekommendation, och kan du inte skriva den så går jag till någon annan, sa jag. Mm. Jag har varit envis hela mitt liv. Så att, nej, han skrev ut den. Mm. Och han hette Harry Malmesjö. Vilka var dina förebilder i detta? Jag hade då ingen förebild egentligen. Alltså jag var ju... Jag hade ju bara manliga pastorer att gå tillbaka till. Alltså förebilder var... Det var väl så att jag... Ja, jag ville ju göra något som var väldigt bra för mig och för min framtid och så här. Så att, men jag hade ingen förebild. Möjligtvis, ja. Nej, jag kan inte säga att jag hade någon förebild. Hade du någon som kunde vägleda dig i beslutet? Det fanns inte på den tiden. Det var före vägledarnas tid. Det här, förstår du, det var ju tidigt det här mot vad det är idag. Mm. Jag gick ju in på missionsskolan 53. Mm. Hur gammal var du då? Ja, jag var 24 år. Men hade du mött andra kvinnliga predikanter tidigare? Jo, det hade jag väl gjort. Och bland annat, jag hade ju Signe Eriksson till exempel. Men hon hade... Jag tänkte att jag ville inte ha det så svårt som hon hade det. För att hon hade det väldigt jobbigt. Och jag ville nog komma undan så lätt som möjligt. Så då, för mig var det naturligt att söka skolan. Ja, vi kanske ska säga något om Signe Eriksson. För hon blev ju anställd som pastor i Alster redan 1946. Ja.
Men till skillnad från dig hade ju hon ingen pastorsutbildning. Nej. Utan hon hade det jobbigt, som jag förstår dig säga nu, ja, med att ja, hon fick inte utbildas helt enkelt. Ju. Nej, det fick hon inte. Men du kände henne? Ja, vi träffades på pastors på sådana samlingar, man säger så. Så då var det, där gick jag en diskurs som hon var med lite grann också. Ja. Och, men jag förstod ju sedan efteråt att hon inte var riktigt accepterad. Mm. Och det kändes väldigt jobbigt, för jag tyckte mycket om henne. Mm. Hon var väldigt en bra kvinna. Men alltså hon var aldrig accepterad som pastor helt enkelt. Nej. Så hon hade titel men inte pastorskärningen. Mm. Nej, och hon blev ju aldrig ordinerad eller avskild. Utan hon blev uppskriven som ordinarie predikant och pastor. Ja. På det sätt som ju även män kunde bli på det sättet. Hon var installerad, man säger, i en församling. Men det var ju allt alltså. Det stannar ju där. Ja. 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 Jag tänker på... I de andra samfunden, om vi tar frikyrkorna först, de hade ju kvinnliga predikanter tidigt, en del av de samfunden, som Helgelseförbundet och Örebromissionen och så. Va? Ja, också baptistsamfundet faktiskt. Även baptistsamfundet? Ja. Ja. Men de blev inte församlingsföreståndare och fick leda nattvardsfirande och så. Men däremot de som ordinerades från baptistsamfundet, de fick ju full... Just de var till pastorer. Det var ju... Ja, vad heter de? Namn. Ja. det var ju några som... En som avskildes efter, året efter mig. Ja. Men jag kom inte, nu kommer jag inte ihåg hennes namn. Nej. Så att... men hon var ju församlingsföreståndare ett tag då, ja. Men det var ingen före dig i de andra samfunden? Nej. Utan de kom strax efter då, ja. Ja. Om vi tar Svenska kyrkan då, så ligger ju de efter Svenska missionsförbundet och Svenska missionskyrkan flera år. Beslutet i missionsförbundet, det kom ju 1950 då, som vi sa förut, att man kunde få utbilda sig och ordinera som pastor då. Och i Svenska kyrkan kom det ju inte förrän 58. Året efter jag hade slutat min utbildning. Jag slutade 57. Ja. Mm. Och de tre första där, för det var väl tre som prästvigdes 1960. Margit Sahlin, Elisabeth Djurlö och Ingrid Persson. Ja. Margit Sahlin kände du? Ja, det var så här att jag gick lite grann upp i Uppsala, för man fick ju ta kandidat på skolan då. Så jag gick ju lite den kursen. Och då gick ju hon där och hon hade det jättejobbigt. Mm. Så jag var ju hennes mentor, kan man säga. Så, sen var jag hennes mentor ända till hon prästvigdes. Mm. Så jag var med på prästvigningen. Till biskoparnas stora förskräckelse. Ja, för hon hade det svårare än dig egentligen. Ja, hon hade jättesvårt. Jag hade ju inte svårt egentligen. Nej. Men hur kunde du stötta henne? Vi hade en öppen telefonled, om man säger så, att när hon behövde hjälp så ringde hon till mig och vi pratade av och fick prata av sig och så här. Mm. För då hade jag ju varit ute lite grann då, så jag visste hur det funkade också med prästerna. Så att det var ju inget nytt för mig, om man säger så, för hon hade det jättejobbigt. Mm. Ja. Du sa där att hon har haft det jobbigt, och så nämnde du tidigare Signe Persson hade haft det tufft. Ja. Varför tror du att du inte upplevde det lika tufft i början av din pastorstjänst? Nej, jag visste att det var det jag skulle. Alltså, det var inga problem för mig. Alltså, var det några som gick emot mig, vet du, så då satte jag emot. Och så att jag klargjorde vad jag ville. Och de accepterade det. Jag sa, jag vill bli accepterad och jag accepterar er. Men jag fick ju gå på hårt ibland. Det fick jag göra. Men, alltså, jag har varit sedan barndomen lite kaxig, om man säger. Inte felaktigt kaxig, men jag har varit, när jag visste att det här var mitt, då var jag väldigt säker på det. Och kände att det är Gud som har kallat mig hit.
Och då var det inga problem. De andra är bara låg stående, vet du, när vi hade varit här. Om vi säger någonting om din utbildning då, på missionsskolan, det som sen blev teologiska seminariet och nu är teologiska högskolan. Du gick 4 år. Ja. Ja. Och jag har läst på, så jag vet att när du antogs var det ytterligare 23 män som antogs. Ja. Men du som ensam kvinna. Ja. Hur var det då bland klasskamrater? Ja, det var inget svårt. Och för jag sa redan från början att jag vill inte bli behandlad så att ni står och håller upp dörren åt mig och skjuter fram stolen och sånt där. Jag är en av, vi är en grupp tillsammans här nu. Och det vill jag vara. Och det blir, jag blir accepterad så. Och sen hade, det var ju rätt många i den där gruppen som vi hade väldigt roligt egentligen. Ibland Davidsson och Bojestig och det var lite speciella personer egentligen. Så att det var inga för mig var det inga svårigheter. Det var människor med humor liksom. Ja, det var människor med humor, vet du. Och men jag var väldigt tydlig att jag ville vara en av dem. Mm. Jag ville inte bli särbehandlad på något sätt. Mm. Och det vet jag att rektor Bredberg uppskattade. Att jag inte begärde att jag skulle bli på något sätt, ja, att de skulle fjäska för mig. Det låg inte i min tanke. Det var ju en väldigt manlig miljö. Mycket naturligtvis. Manlig. Ja. Och jag tänker, du bodde bland missionärskandidaterna, ja, eller de kvinnliga? Jag bodde på Nunnebo. Nunnebo, ja, som det hette. Ja, just det. Ja, som sen kom och byta namn till Munkebo, ja, just märkligt det. Nog. Ja. Om vi då säger lite mer om Bredberg då som rektor och lärarna. Det var ju ändå så att när beslutet togs 1950 då om att kvinnor skulle kunna bli pastorer i Missionsförbundet, då var ju inte alla lärarna med på det. Nej, inte Gösta Sandberg och inte Wennfors. Nej, och det var ju bibellärarna, ja, exegetiklärarna, ja, på skolan. Men det som var roligt egentligen, det var att jag vann ju dem. Var det så? Ja. Berätta. Så att när jag kom tillbaka till Sverige, om man säger, från Gotland, kom till fastlandet, då var jag ju i Tysberga i Sörmland. Och då ringde Gösta ibland. Jag sa rätt namn nu. Gösta Sandberg. Ja, Gösta Sandberg. Ja. Och frågade, kan jag få komma och predika så hos dig? Mm. Jag tycker så mycket om dig. Och då så kände jag att jag hade erövrat en väldig motståndare från början. Mm. Wennfors må aldrig få komma till mig, men det är en annan sak. Wennfors dog ju ganska tidigt, ja, också. Så kanske till och med... Nej, han levde till jag var färdig. Men inte mer än så. Nej, han dog väl året efter, tror jag. Men vad fint att du berättar detta. William Bredberg var ju mer positiv, men han var ju inte odelat positiv 1950. Han var ju som han var. Ja, ja. Hur var han? Ja, han visste vad han ville, men han kunde, vad heter det, man kan se till att mina tankar inte är säkert att de är rätta tankarna. Det är lite svårt att förklara det, men han var väldigt mån om att hans status som rektor inte skulle bli rubbad. Och det sa ju hans fru till mig. Du är en stötesten på så sätt för honom. För han måste han ju hålla sig ajour med alla eleverna. Och det kanske var så där lite i guggning ibland, vet du. Mm. Men vi kom väldigt bra överens. Vad roligt. Ja. Nej, och det var ju faktiskt så att hans fru då, Greta Bredberg, satt i den här arbetsgruppen som jobbade med frågan om vi kunde ha kvinnliga pastorer. Så hon var ju odelat positiv. Ja, hon var ju, stöttade ju mig hela tiden. Det, vet så, och den retade väl lite grann Bredberg själv då, för att hans fru Greta inte på något sätt förstod honom där. Nej. Men sen å andra sidan så, Bredberg var ju Bredberg och han hade ju en humor som var rätt så rolig. Ja. Och jag tror att han ändrade uppfattning också snart. Han ändrade uppfattning, ja. När den här frågan diskuterades då i Missionsförbundet,
då fanns det ju vissa praktiska frågor som man funderade på. En sådan var ju det här med pensionsålder. Det sades i den där arbetsgruppen från några i alla fall att ja, men kvinnorna måste ju ha lägre pensionsålder. Blev det så sen eller nej? Du hörde aldrig talas om det sen nej. Eller? Fick du, vad sa de angående att gifta sig eller bilda familj? Alltså, det var ju faktiskt så här att även de manliga eleverna fick ju inte förlova sig med mindre att de hade rektors tillåtelse. Och de fick ju absolut inte gifta sig under sin skoltid. För mig var det inget problem. För jag förstod ju att ska jag gå in i den här uppgiften, då måste det här vara fokuspastor och församlingsföreståndare. Så att för mig var det inget problem på så sätt. Men jag vet ju att jag hade manliga kompisar då som hade väldigt svårt med det att de inte fick förlova sig. Mm. Men det var rektorn stenhård alltså. Mm. Men det var under utbildningen. Och sa du? Det var under utbildningen, ja, sådana restriktioner. Ja. Så att det var ju ingen i min klass som var varken... Ja, förlovade, men de hade fått rektorns tillåtelse då. Men det var ju sista halvåret, om man säger så. Men för mig var det inget problem. Jag hade räknat ut att jag skulle vara ensam. Ja, och det var alltså så att du valde att leva ensam, ja, sen. Ja, det gjorde jag. Och om du inte hade valt det, om du hade gift dig och ni hade bildat familj, då hade du inte fått vara kvar som pastor, nej, eller? Nej. Var det så tydligt, ja, utsagt? Det var, eller? Alltså, det var inte uttalat, men tanken fanns ju där. Att en kvinna ska... Är det en kvinnlig pastor? Ska jag, och jag har ju sett de här som har kommit efter mig och som har gift sig, de... Det har ju inte varit bra för dem. Mm. För de har ju liksom varit, de har ju fått haft väldigt jobbigt en del. Då i början, om jag säger ja, så. Nu är det en helt annan situation. Mm. Men så att det var svårt för dem att få nya tjänster till exempel. Mm. Det var ingen som ville ha en kvinnlig pastor. Mm. Mm. En som kom ganska snart efter dig är väl Märta Finnersjö? Ja, hon kom året efter, ja, mig. Det, ja, det var så. Ja. Mm. Var det fler som kom sen allt eftersom? Eller var, ja, det jag har lite dålig ordning på dem, ja, men hon kom ju året efter mig då. En annan sak som jag också vet att man resonerade om, alltså praktisk fråga, det var ju det här med rösten. Det var ju en av de saker som man hade som argument för att en kvinna inte kan bli pastor. Ja. Det fanns inte högtalaranläggningar, nej, antar jag. Men har du upplevt några problem att din, nej, röst inte har burit? Nej. Och jag hade ju, där måste jag ju säga att han som hade, vad heter han som hade sången och musiken. Var det Södersten? Södersten, ja. Han lyssnade på mig. Och så sa han där, jag ska sänka din talröst och höja din sångröst. Så han såg till att jag kom upp på hög sopranstämma. Och den har alltså väldigt mycket glädje utav. Och sen sänkte han min talröst så att jag kom så och inte så. Mm. Utan att jag hade väldigt volym på min röst. Mm. Och det har fått beröm för faktiskt. Och det, ja, han sa, jag ska inte ha berömmet, så det ska Södersten ha. Ja, just det. Så han såg till att jag gick ut från skolan med en klar kvinnoröst. Mm. I rätt tonläge. Just det. Ja. Var det Gunn och Södersten? Det var Gunn, eller? Ja. Det var, så det var, ja, inte hans pappa, ja, för de var ju, nej, lärare. Var... Båda två efter varann. Mm, mm. Ja. Ja, och sen kom du då ut. Om vi återvänder till den där pastortjänsten på norra Gotland, ja, var det, va? Ja, just, ja, det. Vet du om det fanns sådana i församlingen som röstade nej? Eller var det enhälligt kallelsen med... Ja, jag upplevde aldrig att det var någon som var emot det här med kvinnlig pastor. Och det, nej, alltså jag blev så väldigt väl mottagen. Mm. Det som bekymrade dem, det var ju min korta kjol och mina nylonstrumpor med söm på baksidan. Och den satt ju aldrig där den skulle. Det har jag skrattat åt ibland. För jag tänkte att
problemet med mig, det var ju att jag ville ju vara lite modern, om man säger så. Jag hade en kjol som gick hit. Och det var väl en del farbröder som tyckte att det var lite jobbigt. För tänk om man måste lyfta och måste ta upp någonting, hur blir det då? Och då sa jag lite oroligt, jag vet precis hur man gör så när man tar upp någonting från golvet. Så att det var det problemet de hade. Inte att jag var kvinna, utan det var att jag var kvinnoklädd. Okej. Just det. Men var det inte också så att du vid något tillfälle cyklade till dina missionshus och hade långbyxor och fick kommentarer om det? Eller? Nej, det var så här att vi skulle... När jag var på... Jag hade ju allt ifrån Visby och sen upp till Fårö. Och i Fårösund hade vi ju en väldigt bra scoutkår. Och han som var ledare där, han var väldigt duktig. Men han var väldigt, väldigt trångsynt, om man säger så. Så att sen skulle vi åka ut till Fårö och ha en helg där. En sån där hike. Ja. Och då skulle vi cykla dit och så skulle vi ligga under... vi skulle ligga ute, om man säger så. Och då tänkte jag, ja, men då ska jag åka in till Visby och köpa ett par långbyxor. För det är ju väldigt praktiskt då. Och när jag kommer ut till Fårö, och så hade jag lånat en cykel, det hade jag lånat upp i Fårö, eller i Fårösund. Och så den stod i missionshuset då. Och så när jag kommer ut så kommer den här scoutledaren fram till mig och så tittar han. Han synar mig nerifrån och upp och ner. Och han vart mörkare och mörkare i sista perioden. Och så sa han, har du någonsin sett en pastor i långbyxor förr, sa han. Och då sa han, har du sett någon utan? Då låg han. Då hade jag vunnit honom. Mm. Sen fick jag ha långbyxor så mycket jag ville. Men det var, och det var att vi skulle ut och cykla då. Ja. Sen då cyklade vi till vårt missionshus. Jag bodde i Martebo och det fanns ett missionshus där också. Så att dit cyklade vi ofta för att det var ju bättre att ta bilen. Då på den tiden fanns det kvinnor som satt i styrelsen i någon av församlingarna? Ja, det var det. Det var det. Ja. Både i Martebo och i Fårösund. Alltså ordförandens fru var ju väldigt duktig, för hon hette Signe. Och hon hade ju varit evangelist. Jaha. Ja, och sen så kom jag upp till Fårösund och kom hon upp som och hade hand om under andra världskriget då. Så hade hon hand om missionshuset där och hade som soldathem, kan man säga. Mm. Och på så sätt träffade hon den där killen då. Mm. Ja. Ja, för det, rätt så tidigt så fanns det till och med, vet jag, några få verkligen missionsförsamlingar där någon kvinna var ordförande. Det var väl i små församlingar, har jag förstått, enbart, men det var inte alls... Inte på Fårösund, inte på Fårö här. Nej. Nej, men ändå i styrelsen. Ja. Ja. En sak som också diskuterades då, när man diskuterade det med kvinnliga pastorer, det var ju nattvard. Och jag vet att vid den generalkonferensen, alltså Missionsförbundets årskonferens 1950, när beslutet togs, ja, då klev det upp en missionär och sa att jag kan inte för mitt samvete ta emot nattvarden av en kvinna. Har du upplevt någon gång det? Nej. För mig var det helt naturligt. Att jag skulle gå in som nattvardstjänare då, eller och som det ledet i min pastorskärning då, så var jag ju tvungen också att se till att det fanns nattvardsvin som var alkoholfritt, och det fanns det bara på Systembolaget på den tiden. Så att mitt stora problem, det var ju att åka in till Visby och köpa nattvardsvin, vet du, och sen stå i kö där på Systembolaget. Det var ju någon som hade sett mig där och sa, den där kvinnan, hon tycker nog om att jag har sett henne två gånger. Och då försökte jag förklara det, att det var för att jag skulle köpa nattvardsvin. Det var inte vanligt att kvinnor gick på Systembolaget överhuvudtaget då. Nej, det var det ju inte. Vet du. Och så gick den där kvinnliga pastorn dit, vet du. Ja, jag förstår. Ja. Dop är ju då det andra sakramentet, eller nådemedel som vi säger. Var det någon som du uppfattade gick för att bli döpt någon annanstans? Eller
du dög som dopförrättare, tyckte de. Ja. Både som barn och vuxen. Både som barn och vuxen, ja. Begravning? Ja, det hade jag flera stycken. Ja. Det hade jag ju där på norra Gotland. Hade jag ju flera stycken begravningar. Dels en församlingsmedlem och två som inte var församlingsmedlemmar som jag hade kommit väldigt bra överens med. Och så att det hade jag. Och det var aldrig några problem. Din första vigsel, kommer du ihåg den? Jag bevarade oss. Oj. Nej, det var så här att jag hade ju ett par ungdomar då som, och det var ju så att jag hade blivit ungdomskonsulent då. Så jag var ungdomssekreterare på den tiden. Och men de var ju från norra Gotland och de ville att jag skulle viga dem. Och så hade väl kommit, var det en biskop som hade fått reda på det här och han blev ju helt, han tyckte detta var så, och jag skulle vara i en utav Visby kyrkor och ha den här vigseln. För den hade deras den tredje generationen som skulle vigas på midsommarafton där. Och jag var ju på det på vårt Varvsholm då och hade scoutläger, inte scoutläger, jag hade konfaläger. Och jag hade ju inte läst några tidningar eller någonting, vet du. Inte hört eller lyssnat på radion heller, för det hade man inte tid med då. Så att när jag åker upp då till Lärbro kyrka och skulle ha den här vigseln, så tänkte jag, vad i hela livet är det som har hänt här? Det stod två stycken helikoptrar, en med Expressen på och en med Svenska Dagbladet på. Alltså måste ha hänt en olycka. Mm. Men det var jag själv som var olycka. Så att jag tänkte, men kära någon, tänkte jag. Och då kommer det en som skulle vara med, han som skulle vara värd på det här bröllopet. Och så sa, har du inte läst någonting? Har du inte hört? Nej, jag har inte. Det här, sa jag, det är ju utanför mitt. Han sa, det har stått i tidningen, sa i Expressen och Aftonbladet och Svenska Dagbladet hade jag stått, vet du. Och den där biskopen hade ju spytt sin galla då över det här. Att jag ska viga i Svenska kyrkan. Det var ju helt vansinnigt alltså. Mm. Mm. Så när jag väl hade när allt det här hade gått över då, så jag fick komma dit upp då. Så tänkte jag, hur ska jag göra nu? För jag kom ju klädd då i en bomullskjol. Mina prästkläder fanns i sakristian där. Då. Så att jag skulle komma in då i den här kyrkan. Då. Och då kommer det då, en till mig som sa, hörru du, sa, vet du vem som är den där pastor som ska komma hit? Och jag har inte en aning, sa jag. Det är ju, jaha, sa jag. Ja, vi väntar på att hon ska komma, så vi skulle vilja fotografera henne. Oj då, sa jag. Ja. Så att jag smet in med dem då, vet du. Och sen när de kommer ut ifrån den här vigseln, så det var ju hon som var pastorn. Men jag var ju lite annorlunda klädd då. Ja. Men då hade den här biskopen skickat upp tre stycken präster dit som skulle bevaka det här, den här vigseln. Och de satte på andra bänken på vänster sida. Och gick han ner till dem och sa, ni får inte sitta här. För där ska, det var väl brudgummen eller brud som ska sitta på den sidan. Så ni får sitta på, vill ni äntligen vara här så, och kolla mig, sa, så får ni sitta på sista bänken. Mm. Och de gick dit faktiskt. För jag hade det, sen stod han som var präst i den här församlingen, vi var väldigt goda vänner. Han stod bakom mig, så att han visste att han förstod att nu, han kände dem här, så att han visste vilka de tillhörde. Så att, men det är klart att det var ju en uppståndelse då. Sen hade ju mamma och pappa läst någonting i en tidning och sa, vad håller hon på med nu då? Men de bryr sig inte om att tala med mig om det, jag vet inte. De visste att jag ville vara utanför det här. Du nämner biskopen där, men jag tänker på andra pastorskollegor, manliga pastorskollegor. Mötte du något motstånd från andra manliga? Inte våra egna, nej. Vi var väldigt goda vänner, och det har varit hela tiden. Jag har aldrig haft någon som har varit emot mig.
som har liksom uttryckt att det passar inte in här, men nej, inte något sånt. Men från andra håll då? Från andra håll, från präster och så vidare? Ja, det var ju mest från Svenska kyrkan då. Mm. För det var ju en del som hade taggarna utåt då. Men där hade du hjälp utav biskopen, ja, det hade förstod jag rätt. Mm. Berätta, han tog kontakt med dig eller? Ja, det var så att han första veckan jag var där så ringde han och så sa han, ja, jag är biskop Anderberg och jag skulle vilja gärna att du kommer, sa han, vi ska ha en prästsamling. Jaha, bara präster då, sa jag. Ja, sa han. Och jag skulle vara väldigt roligt om du ville komma på det, sa han. Så vi får presentera dig. Mm. Och då uttryckte han det att han var väldigt glad att han just fick i sitt stift då den första kvinnliga vigda, som han sa, prästen då. Ja. Och jag åkte in på det där, vet du, och då kände jag ju liksom kalla vindar och så här, vet du. Så att, och men han presenterade mig och sa det att hon ska vara på norra Gotland nu och sen ska hon fortsätta antingen i Sverige här eller någon annanstans. Och ja, vi satt och småpratade där och då så sa han det att jag är så stolt över att vi här, sa han. Och så sa han, du, om några av mina pojkar blir stygga emot dig, då ska du ringa till pappa Anderberg. Och sen så, den veckan eller veckan därpå så skulle jag åka in med mitt prästbetyg som man vill göra då till pastorsrum. Och då var det en präst där som inte tyckte om det här med kvinnliga pastorer och kvinnliga präster överhuvudtaget. Så han vägrade att skriva in mig som pastor. Han skulle skriva in mig som predikant. Alltså min titel är pastor, så jag är pastorsvigd. Och jag har gått precis lika mycket i skola som du har gjort. Och jag vill att mitt yrke är pastor. Predikant är inget yrke, så det är ett utövande. Ja, det skiktar, så jag kan inte skriva in som pastor. Nej. Och pappa, han satt i bilen och väntade, för han tänkte, vad är det som har hänt nu? Då säger jag, det här tar det sån tid. Det där, så. Och när han fick se mig komma ut därifrån så tänkte jag, nu har det hänt någonting. Han kände igen mina gångsteg. Han sa ingenting när vi satt i bilen. Och så sa han, var det jobbigt? Så, nej, så, det var inte jobbigt. Så, det var, jag är bara lite arg, sa jag. Ja, jag ser det, sa pappa. Mm. När jag kom hem då så hade mamma lagat middag, för det var hjälpte mig att komma igång där med bostad och alltihop. Och då gick jag och ringde till pappa Anderberg. Jag hade fått hans personliga telefonnummer. Mm. Och då så sa jag, det är pastor Dacke nu, sa jag. Jaha, är det någon som var stygg vid det, sa han. Ja, då berättade jag det här, sa han. Ja, dumheter, sa pojkalarver. Och sen så tänkte jag, det ordnar sig väl då. Sen efter en stund har jag satt vid matbordet, så ringer telefonen. Och då, ja, då sa han sitt namn och så, jag har ångrat mig, sa han, så jag skrivit in det. Jaha, sa biskopen ringt, sa jag. Ja, sa han, jag har blivit utskälld, ja, det var det värd, sa jag. Och sen hade du inga problem med honom mer, eller? Nej, han vågade ju inte. Nej. Nej, men han, vi hade ju inte så mycket med varandra att göra. Nej. Egentligen. Så att, men biskopen var min, han var min supporter faktiskt. Mm. Han ringde ofta till mig och han bjöd på middag. Och, ja, det var jättehärligt. Du var ju pastor då några år där på Gotland. Och sen, som du sa, då blev du ungdomssekreterare, ja. Så heter det, på Gotland också. Ja, just det. Ja. Och sen har du varit i flera församlingar i Östergötland, om jag förstått rätt. Ja, sen flyttade jag över till fastlandet, som det heter, om man är på Gotland. Mm. Och då kom jag till Tysberga, ja, i Sörmland. Och sedan när jag flyttade från Tysberga så flyttade jag till Mjölbykretsen. Och när jag kom dit så var det 7 församlingar, jag lämnade, var det 5. Det var 2 församlingar som hade
för litet antal, man säger så. Så att jag fick in dem i de andra. Ja. Och sen jag flyttade därifrån. Och att jag kom till Mjölbykretsen 1967 måste det blivit då. Det var när vi gick över till högertrafik. Mm. Så det var väldigt roligt att köra bil. Så att jag var den andra som åkte över på högersidan. Ja, och sen så flyttade därifrån till Boxholm. Var pastor där i 9 år. Och sen flyttade därifrån hit till Motala och var här 11,5 år. Så du höll på som pastor tills du uppnådde pensionsålder? Just det. Ja. Om man tänker de här olika pastorstjänsterna du har haft då, tror du att du har arbetat annorlunda än män skulle ha gjort på motsvarande tjänster på något sätt? Ja, jag tror att det var så här att jag var ju inställd på att möta människan som människa, om man säger så. Jag var ju, om man får säga så, själavården har legat mig väldigt varmt om hjärtat. Va? Så jag såg alltid till att människor mådde bra. Och där upplevde jag kanske ibland att det var en del av mina kollegor som tyckte att du kan inte hålla på med det. Ja, men så, det är viktigt för mig. Det är viktigt för mig att de här människorna kommer i balans. Så jag var ju med dem på sjukhus och sånt här och försökte att hjälpa dem på olika sätt. Och där kanske det var det att jag var kvinna och liksom kände liksom det här i hjärttrakten att jag måste hjälpa de här människorna så att de mår bra. Men det är ju som jag... Ja, men jag tror att när man diskuterar sånt här så var det väl... du kan ju inte hålla på så där. Då sliter du ut dig. Mm. Jag sliter nog ut mig förr, så jag men jag inte bryr mig om dem. Mm. Det har varit min ledtråd. Mm. När du har suttit med i styrelsesammanträden och församlingsmöten och så, tror du att det har varit svårare för dig som kvinna att få igenom olika förslag och så? Eller har männen lyssnat på dig? Ja, då. Jag har inte haft något val. Tack och lov. Nej, det har jag aldrig upplevt. Nej. Det har jag inte. Nej. De har lyssnat väldigt bra till, för jag har haft lite sunda åsikter, om man säger så. Så att... Nej, jag har inte haft några svårigheter så. Nej. Jag vet att du har berättat någon gång om att du på någon av de här platserna där du har varit också tog kontakt med en grupp alkoholister, eller A-laget som man säger ibland. Var det i Boxholm? Ja. Och där fick du kontakt på ett sätt som jag tycker var väldigt intressant att höra. Kan du berätta någonting om det? Ja, hur tänker du då? Ja, hur gick du till väga när du fick kontakt? Alltså, de satt ju där nere vid torget, vet du. Och när jag gick ifrån expeditionen, då gick jag och satt med hos dem. Och vi pratade och vi hade och då så sa man, kan inte sluta med drickandet? Ja, det skulle de ju göra då. Sen när jag kom nästa gång så var det ju lika fulla då. Men jag pratade med dem och brydde mig om dem, att de verkligen fick känna att jag kände för dem. Så att när jag hade min avskedspredikan i Boxholm, då hade de här gubbarna, för det var ju bara gubbar, då hade de beslutat sig för att de skulle vara nyktra i 4 dygn. För att de skulle kunna gå till kyrkan. Och när jag kommer in i kyrkan och kommer upp till predikstolen där, och så ser de här sitter på första bänkarna där, vet du. Ja, då brast det för mig, vet du. Då grät jag faktiskt. Och de var snyggt klädda och hade vita skjortor och slips och hade kostym på sig. Jag tänkte att detta har de gjort för min skull. Och det kändes väldigt, väldigt bra. Då tänkte jag, i alla fall fått ut någonting av det. Att jag satte mig ner. Jag talade om vad jag tyckte om det. Men jag skällde ju aldrig på dem. Jag bara sa att jag tycker att ni ska. Men de kände att jag brydde mig om dem. Och det var en farbror i det som han hade en affär, och då så sa han det. Ja, då sa han,
nu sitter de ganska ensamma, sa han, de här alkoholisterna på torget. Den pastor som kom efter dig, han bryr sig inte ett dugg om det. Ja, men för mig var det väldigt naturligt att prata med dem. Det var jag kunde göra. Har du sen fått vara förebild för andra? Jag tänker kvinnor som har kommit efter dig som pastor. Har du fått hjälpa någon att bearbeta det med kallelsen och att man kan vara kvinna och pastor och så? Ja, det har jag nog fått uppleva faktiskt, att de har tagit råd av mig. Men jag har ju aldrig gått fram som det här att ni vet att jag finns här, va? Utan de visste att jag fanns. Och de som hade lite jobbigt, så de ringde gärna eller ville prata med mig. Och för mig var ju det ganska naturligt, om man säger så. För jag hade ju ingen som förebild själv, om man säger så. Jag ville inte vara förebild, men jag ville vara en själavårdare även för kvinnliga pastorer. Du var inne på förut det här med att köra bil som hastigast. Det har du gillat. Ja. Och gärna fort. Ja. Ja. Har du kört rally till och med, eller? Ja, jag har gjort. Berätta. Ja, det var så här att när jag var på Gotland, så alla kvinnor, eller flickor på ungdomsarbetet, de satt och virkade och pojkarna fick, det är så trevligt. Vad ska vi göra för någonting? Och då fick jag för mig, jag hade en gubbräse, det är en Volvo PV, va? Och jag sa, ska vi prata med era pappor och fråga om vi ska kunna göra någonting, att vi åker ut med bilar? Så att ni får sitta och vara med, och ni får vara kartritare eller kartbildare, och det här, så har ni någonting att göra också. Ja. Och jag pratade med papporna och jag tyckte att det här var ju jättekul alltså. Och så fick jag den här, en sån där grupp som hade hand om sånt här på Gotland, och fick jag reda på det där. Så att, ja, jag pratade ju med en som frågade lite råd och så här. Och då. Så då tog de in mig, att jag fick ju åka och, jag fick ju börja och träna då själv. Och sen när jag flyttade till Sörmland då, så hade hon ringt och sagt att hon är väldigt duktig på att köra rally. Och då skrattade jag, för jag sa att det var ju inga vanliga rallybilar här jag hade. Men ja, i Tyskland till exempel var det ju där som tyckte att vi skulle träna tillsammans, med de tränar ju på söndagarna. Så det kan inte jag på, då får ni ta lördag eller fredag eller sånt där. Ja, det gjorde de då. Och sen så kom de till gudstjänsterna på söndagen. För då hade vi liksom gjort så här, va? Ja. Men jag har alltid tyckt om att köra fort. Du har också jobbat politiskt en period. Ja. Suttit i kommunfullmäktige. Jag satt i Björnbykretsen. Och det var ju också en ganska intressant historia, för att de ville ju ha någon som kunde hantera det med ungdomar. Och jag ville ha en i ungdomsförbundet. Men det var ju fel parti som ville ha mig då, vet du. Så att då var det ju en utav, jag har aldrig varit partistyrd om man säger så, men som kom och frågade, kan du tänka dig att bli skolstyrelsen och sånt där? Ja, det är ju intressant. Så på så sätt kom jag in på det, men det var inte mitt parti som bad mig. Men jo, det gjorde de, för det var det liksom, de hjälpte dem här då, så att jag var med i fullmäktige i Mjölby då. Men sen när jag åkte, flyttade till Boxholm, och tänkte att det ska inte jag, nej, då får det vara bra. Men det var väldigt intressant att få det. Tycker du att det är någonting som jag och vi tillsammans har glömt att fråga? Ja, historiskt intressant är väl egentligen att man blivit så accepterad. Och att det är väldigt viktigt att om man nu kommer liksom som vi har gjort och som du också håller på att göra, att man har kommit in i ett sammanhang som är så typiskt manligt. Att man verkligen talar om att det här är mitt kall. Och
Ja, jag ska förklara det där. Alltså, just det här att man har varit sig själv och att man verkligen har tänkt på att du är pastor. Tänk inte i första hand på att du är kvinna. För mig var det ju ganska onaturligt när de kom och frågade, hur känns det att vara kvinnlig pastor? Mm. Då svarade jag, du kan det minsta fråga om det känns att vara pastor. Mm. Det här med kvinnan hade inte jag hade inte programmerat in det. Mm. Jag var pastor, punkt slut. Men det var ju de som var utifrån som såg mig som kvinnlig pastor. Då. Och för mig har aldrig det här ordet kvinnlig pastor, det har inte hjälpt. Jag är pastor. Och fortfarande är jag pastor. Bra. Så är det faktiskt. Har du några mer råd till oss nyblivna pastorer? Var er själva. Och var helt konsekventa. Snubbla aldrig på andras frågor. Och låt inte de andra liksom styra er. Utan ni är pastorer. Ni ska vara pastorer. Och att vara naturlig, det är det absolut viktigaste. Alltså det rådet jag kan ge sig, var er själva. Det har varit min styrka faktiskt, att jag har varit mig själv. Jag har verkligen inte försökt att vara någon annan. Och det sa pappa till mig en gång att, kan du inte försöka vara något sån där som andra pastorer? Vilka pastorer, sa jag. Jag är en av dem. Han tyckte liksom ibland att jag vek. Han trodde att jag vek, men det gjorde jag ju inte. Pappa var med ett väldigt stort stöd för mig. Och det kan jag säga då. När jag fick min första tjänst här. Så, att nu gäller det att du lyckas, om ni förstår vad jag menar, va? Mm. Att du inte går på några nitar här. Så jag var ju väldigt uppmärksam på mig själv och på allt som hände omkring mig. För att jag tänkte, om jag misslyckas som första pastor, då sa jag, vad var det vi sa? Mm. Mm. Och det var ju ett uttryck som jag inte ville höra omkring mig. Va? Så här, vad var det vi sa? Mm. Mm. Jag har ju klarat ut det i alla fall. Stort tack, Ingegärd, för att du har varit en pionjär inom det här området och att du har gått före oss unga kvinnliga pastorer i detta. Det ska du ha stort tack för. Tack. Ja. Nu står det 1, 2, 3, 4 spargåsar där.